Hej! Nu ska Hej! vi köra lite kulbanaspel. Och vi ska köra den här sista... Sista kulan ut. Ja, och så ser man vem som är kvar längst. Ja, vilken tror ni vinner av de kulorna? Här har vi dem. Vem tror ni olika. Vinner? Och jag hejar på denna. Och jag hejar på metall. Mm. Och här är banan. Och den kommer vi få se mer av sen. Och om en kula fastnar så åker den ut. Okej, låt oss börja. Okej, så nu går starten. Vi släpper alla här. 3, 2, 1. Och den som fastnar där blir kvar. Här kör de vidare. Och där är väl min. Nej, han blev omkörd på slutet och blev hejdad så han fastnade. Nej, men metallkulan kom sist ner, då åker han ut. Ja. Nu hoppar vi upp till starten igen. Ja. Runda två kulor kvar. Nu är det final. Om båda fastnar så kör man om den här rundan. Ser ut som att vi har en omkörning på gång här. Då brukar det bli det här. Ja! Åh, det... Det är han knuffar till och med ett tag. Det är så snyggt. Grattis till Rosso. Ja, Rosso. Mm.